Nu regnar det på oss jättemycket. Vi kan gå hit imorgon. Kom nu. Okej, sista gången nu då. Ja, sen måste vi gå hem för vi blir jätteblöta. Ja, vi får gå hit en annan dag. Ta med springcykeln och kom nu då. Nej, den är lite för hög, Vilgot.